Другого фала, Кира. Его кинь свой. Давай, пасхи, Кира, давай, пасхи. Давай, Go!
mig! Han var inte! Är det chans, guys? Kom on! Öppen rafsen, den är mitt nytt, den är mitt nytt! Öppen rafsen, gick det på! Vi tänkte spis, vi tänkte spis! Tant, tant! Ge mig! Wake, on you gonna kick? Get the box, in there! Get the center of the box, in there! Hold on! Go! Go, get the ball back! Go again! Good job!
Oh!
Well done! Excellent! Lead the pass! That's it! Lead the pass! That's it!